förväntningarna har varit höga hela året. Vi har krävande fans som ställer krav på oss och sätter press. Vad tycker du blir nyckeln för Örebro för att ni ska kunna ta er hela vägen till ett SM-guld? Vi måste spela våra spel som vi har gjort de senaste tiden. Vi har varit kompakta och vi har hållit oss till det som vi ska göra. Så ligger det jämnt inför tredje så har vi en bra känsla i gruppen också. Att veta vilket vi kan avgöra eller bara stänga ner matchen. Samarbetet mellan tränare och sportchef, hur tycker du det ska fungera? Den är ju intressant den frågan i och med att jag själv varit tränare, kliver upp till sportchefspositionen. Så den funderingen har jag ändå funderat mycket på innan jag tog det här jobbet. Vi är ett lag som ser oss själva att vi ska vara där topp 4, topp 5. Och ja, nu försöker vi ta sista steget här.